En timme eller något. Tjenare! Idag är vi i Grövelsjön. Vi är med oss Johan och vi är med oss Abbe. Hej! Hej! Ska vi ta en liten fjälltur igen? Hoppas vi får hyfsat väder. Prognosen ser inte bra ut, men vi chansar. Vi gamblar lite. Låter detta intressant. Häng med. Ja, det är det. Man vänjer sig efter en stund. Jag har extra t-shirt. Här nere har vi Grövelsjön. Hej. Ja. Så man ramlar framåt nästan när man böjer sig. Ja, det kände du med. Man är inte 26 längre. Man är inte 50 längre. Jag ska smaka på det här. Ja, första slurken från Grövelsjöns vatten. Ja, det smakar la som gammal fjällsjö ungefär. Nej, just det, jag ska stoppa ner den. Oja! Skulle vi bara kolla utsikten. Så har vi gått för att få första kilometer. Lite lätt duggregn. Vi hoppas på att vi klarar oss idag från riktigt ösregn, men det mulnar faktiskt på lite mer och mer här. Vi får se. Det ska gå ungefär en mil idag. Men nu knatar vi på upp för branten här på, vad blir det då? Västra sidan av sjön säger man då. För mig blir det då vänstra sidan. Om man står nere vid sjöstugan. Vänstra sidan då. Går vi upp mot Linnéstigen heter nog den här. Så där, då har vi tagit oss upp på, ja, det är väl ungefär halva höjden upp från sjön här skulle jag tro. Och tar vi lite kaffepaus. Det är gött med kaffe. Och så käkar vi lite ölkorvar och en Snickers. Och det är ju första Snickersen den här resan, men det är ju säkert inte den sista. Och här har vi utsikt över sjön där nere. Där nere var, vad hette det där? Sjöstugan hette det där. Ja.
Och lite längre upp där uppe ligger Grövelsjöns fjällstation. Ja, det är vackert att komma upp så här på fjällheden. Det är något magiskt. Eller vad säger du, Abbe? Ja. Ganska mycket folk här. Men det är klart, vi är ju mitt i semestern med, så att det är ju med folk som har tid att vara ute. Jag är i Norge. Äntligen. Blir inte 52. Välkommen till Norge. En bockar. Tackar. Sista snabba stegen i Sverige. Och tre till. Åh, yeah! Vi får åka utomlands. Du är i Norge. Du är i Sverige. Jag är i Norge. Hur känns det nu att få komma utomlands, Abbe? Det är bra. Är det en lycka? Ja. Det syns vad jag var. Ja. Åh. Första riktiga fjällvattnet. Mycket godare nere i sjön. Prova. En flygare. Det var grejer. Yes. Oj. Här ser jag så sylset. Ja. Så här ser skyltarna ut i Norge. Den norske turistföreningen. E1. Är det Europaled 1 då eller? Ja. Jag skulle tippa på att vi är kanske på 1011. Nej. Det sa jag inte. Sa du det? Mm. 800. Det står längst upp i hörnet. Längst upp i hörnet. 1000 meter. 1000, sa inte jag det precis. 1060 är det där på... Då har vi slått upp vårt första läger. Jag har bebor där. Och Johan, han bor där borta. Han får köra i sitt lilla tält där, va? Så kör vi ett lite större. Det är fint här. Så har vi ju, det är svårt att se, men Grövelsjön är på andra sidan kullen ner där. Så vi är ju ovanför där. Har vi gått kanske, vad blev det? 9 kilometer kanske? 10 skulle jag bli. Abbe gissar på 10. Jag ska mäta på kartan. Vi är precis... vid det krysset där, där vi tänkte att svänga upp där in i Norge lite längre där. Och gå en sträcka där. Men vi funderar på att inte göra det där, för det kommer bli sånt dåligt väder. Vi ska kolla väderprognosen här om en stund om vi får täckning. Annars har vi ju den norra sidan av Grövelsjön där borta. Och så går vi upp till de där sjöarna där uppe istället på andra sidan där borta. Det blir bra där med. Eller så går vi fram till de där stugorna, vad de heter. Vi ska göra planen här sen när vi har käkat. Idag blir det one pot lasagne. Det är gött. Såg ni inte den sista filmen där när vi gjorde den, så titta gärna på den. Länk finns där. Det är nu man skulle ha gåplan igång. Mm.
God morgon. Då är det dag 2. Vi har vaknat. Nu ska vi äta frukost. Jag tyckte det var något som var konstigt när jag bytte batteri i kameran. Jag såg dåligt, men jag hade ju inga glasögon på mig. Så, nu ser jag bättre. Har du sovit bra? Härligt, härligt. Ja, vi har lite små busigt väder ute. Men det ska nog gå bra det här. Tänkte jag att jag skulle visa er hur vi lägger upp det på en tur här. Med våra matpåsar. Det fick jag tag i dag 3. Vi ska ha dag 2. Jag ska också borta fram min. Ja, men nu kan jag visa den här. Lägger vi dem i sådana påsar. Då har vi allt i påsen liksom som vi ska ha på den här dagen. Vi har ölkolvar. Vi har en lunch. Idag blir det bolognese. Vi har en middag. Då blir det chili. Chili. Kan vi pasta med chili. Jag har en frukost. Jag har flingor, torrmjölk. Så slår jag i lite bäckvatten här i. Så blir det jättegott. Sen har jag en Snickers. Och sen har vi också i varannat paket. Så har vi en sån med jordnötter också. Med blandade nötter. Nötmix. Och då delar jag den i 2 dagar. Det är lite för mycket att äta en sån om dagen. Men den var kvar från gårdagens påse. Så, då ska vi stoppa ner de 2 igen. Så. Och korvan där i mig. Så då lägger jag den överst i ryggsäcken sen bara. Så varje gång vi har rast så kommer jag åt grejerna väldigt enkelt. Dagens tips. Nu ska vi äta frullor då. Mm. Då tar man bara sin frukostpåse. Så. Då tar man vattenflaskan om man kommer ihåg vart man har ställt den. Där borta. Och så slår man på ungefär 2 deciliter vatten ungefär. Något sånt där ungefär. Och så tar man den så. Skakar man lite, kolla. Nu har vi helt plötsligt mjölk och flingor. Det är müsli med bär i. Sådär. Ska du lyfta fram din mat med? Så syns vi om en stund när vi har ätit frukost och packat ihop lite här i tältet. Så. Om man ser sked. Håller man lite gött i påsen så. Mm. Det är fantastiskt att få vara i fjällen. Det är fantastiskt ont också. Gör det ont? Nej, faktiskt. Har du träningsverk? Träning? Ja, det bara... Men det där är ju inte matpåsen, nej. Det är ju elektronikpåsen. Oj, fjäll. Powerbanken. Men ja, det ser ut som att... Men ja, det bara verkar lite i fötterna från igår. Ja. Men idag ska vi inte köra så långt heller. Nej, vi går. Vi gick... Jag mätte på kartan här i morse när jag låg och kollade. Mm. Jag kan lägga en liten bild på här hur vi gick. Vi gick 8,1 kilometer ungefär. Oj, för lite. Ja. Men idag måste vi gå ungefär 1 mil i alla fall för att komma dit vi bör vara. Vi hade tänkt att gå in i Femmunds marka här. Men då... Industriområdet höll jag på att säga. Men här i Norge då. Men... Vi skippade ju också någon led som gjorde, vi tappade, som gjorde att vi hoppade över några kilometer också. Ja, det var där vi skulle gå in på idag. Gå in i Femmunds marka här i Norge. Men vi kommer hoppa över den på grund av vädret. Mm. Vi kommer gå runt sjön och så upp på ja, kostar det, känns stora det. Höjden. Vi är i Norge. Ja, vi är i Norge. Min mat är inte här ute. Bra, jag ska hjälpa dig. Jag ska hjälpa dig. Jag ska stänga av kameran. Här är min mat. Så, ser vi. Inget glömt där. Inget skräp kvar. Det enda skräp vi har med oss, det är Johan.
Ja, vitsig pappa är va? Mm. Är det gårdagens nötter? Ja. Du har ju, jag har ju skyldig dig två nävar också. Mm. Ja, bra. Då går vi vidare. Där har vi upp där, in i, längre in, djupare in i Norge. Men vi går ner där istället. Där i bakgrunden så ser man lite sjöar. Långt där borta. Dit sticker vi. Det är ungefär en mil att gå idag. Vi tar några små lugna etapper här och myser och har det skönt uppe på fjället. Den här resan handlar inte om att vi ska gå så långt. Det handlar om att vi ska vara ute på fjället. Ja. Nu traskar vi på lite här så syns vi om en stund. Alltså, yes. Även när man går. Bara är att fylla i den. Välkommen till Myggträsk. Välkommen till Norway. Ja, Norway. Så. Då har vi fått ta på oss regnjackorna. Regnbyxorna väntar vi lite med. Vi är fortfarande i stigning här så det är lite tungt att gå här. Men vi hoppas på att vara uppe över krönet här snart så att det planar ut. Så kan man ta på sig regnbyxorna med. Det blir för varmt annars. Äntligen hemma i Sverige. Är ni i Sverige? Yes. Åh, det känns i luften. Nu har vi lite korvpaus vid gränsskylten. Vi har en liten bit kvar att gå bara idag. Vi ska i bakgrunden där, ser ni sjön där? Ser du sjön? Ja. Dit ska vi. Vi kör lite minipromenader. Vi är inte riktigt i superform i år. Vi skulle ha gått lite mer med våra väskor. Vi har inte... Ja. Det har inte hunnits med riktigt helt enkelt.
Det har varit så mycket annat. Nu kommer det renare igen här. Det är mycket ren på den här delen av vandringen. Nu är det en ny morgon, nya möjligheter, men vi sitter här och ska vänta ut regnet. Det var därför vi gick så kort igår, för att det skulle börja regna något så fruktansvärt. Vi gick ju en stund i regnet och så kände vi att nej, vi slår läger och så väntar vi ut regnet, för det ska ju sluta. Men nu har de flyttat fram prognosen lite, vi lyckades få lite mottagning här. Det är klockan 3 i eftermiddag, så att, ja, klockan är 9 nu. Så det blir ju några timmar och... 6 timmar. Några timmar till att slå ihjäl då, va? Men ja, det går bra. Det gick rätt så fort igår. Vi satt här och pratade. Johan satt här i vad heter det nu, i entrén här i tältet då. Och så låg vi här och låg och tjatade hela eftermiddagen. Och där tiden bara rusar iväg. Så. Ja, vi får se vad det blir utav det här. Vi återkommer. Här äter vi ris och curry. Nej, bulgur med curry. Ja. Det var väldigt gott. Nu håller vi på och väntar ut att det ska sluta regna. Klockan är 21 ungefär. Enligt prognosen så ska det sluta regna nu ungefär. Kanske blir några skurar och sånt. Så att nu ska vi byta om och så ska vi... och slå ner lägret i pasarna igen, och så ska vi trotsa regnet och gå vidare. Hoppas vi på att den teorin blir bra. Yes. Det har varit väldigt långtråkigt att ligga här och inte göra någonting. Det baknade som en powerbank då. Ja, och varför dog den då? Jag har inte spelat det. Du spelade bort en hel powerbank på 200, vad heter det, milliampere. Det är alltså 8 fulla laddningar till en mobil. På 1,5 dygn. Det drog han på mindre än ett dygn. Ja, så kan det gå i fjällen. Tur att jag har en i reserv så jag kan ladda så vi kan filma och lite sånt. Han kommer få en laddning ikväll utan min powerbank. Jag ska vara generös. Så går det ibland. Äntligen lämnar vi våran campingplats där nere. Vi har haft fantastisk utsikt över sjön som vi inte har sett. Klockan är nu 14.20. Nu börjar vi våran vandring för idag. Går vi uppåt här. Ni ser på himlen, det ser inte riktigt bra ut. Ja, vad gött. Tog vi en liten paus här. Jag tog en korv. Abbe tog en korv och Johan drog i sig en hel Snickers. En hel Snickers. Han är inte klok.
Ja, vilken dag. Regnet hänger i luften hela tiden. Men vi matar på. Emellanåt är solen framme där, så jäkla gött. Ska vi gå en 3 kilometer till, så ska vi slå läger. Det blir bra. Det orkar du, Abbe? Ja. Jaha. Gött. Då har vi slått läger igen. Det kom en rejäl regnskur på oss. Så vi fick sätta upp regnet i spöregn idag igen. Nu har det avtatt, men det är fortfarande lite stänk. Men ja, det blir bra ändå. Ja. Nu ska vi laga lite mat. Vad hade vi då? Det var lasagne. Lasagne har vi till kvällsmat. Det blir gött. Det blir fint. Så... Och jag hoppas på lite bra väder imorgon igen. Ja, då håller vi på att packa ihop 3:e lägret. Det ska bli så skönt att gå vidare. Idag har vi bara en kort sträcka på 5 kilometer. Blandat väder. Abbe är stark som vanligt. Och sen ska vi faktiskt göra ett litet annat spännande utflykt. En liten spännande utflykt. Vi ska sticka och kolla på ett stort vattenfall. Men det kommer nog i ett annat avsnitt. Så, då har vi packat. Ska vi ge oss iväg? Har jag klunkat jättemycket vatten? Ja. Jag har inte klunkat jättemycket vatten då. Nej, det. Man äter något. Mm. Här är väl ett stenröse som tecknar att detta är högsta punkten här. Högt är vi då? Ja, det är nog inte så himla högt. Kolla det. Så? Det står ju på fjällkartan hur högt vi är. Ja, jag tror vi är på 950. Ja. Det står... Max 1000. 104. Ja. Det är mycket stenskrabbel. Det där vill jag allihopa i det. Hallå! Det var något annat.
Då har vi tagit oss ner till fjällstationen här. En fantastisk promenad neråt. Mött mycket folk som var på väg uppåt. De hade det kämpigt för det var brant. Men det hade vi ju på andra sidan berget, så att det blir ju lika i slutändan. Ja, det har varit en fin liten promenad. Vi har inte tagit några jättesträckor. Men det har varit väldigt trevligt att få komma ut så här. Det är ju något magiskt att vara ute i fjällen. Jag går över på den sidan istället så har vi solen från rätt håll. Ja, det är gött att vara ute bara. Ett litet vildmarksäventyr på fjället med sonen och brorsan. Ja. Kan knappt bli bättre. Om ni gillar det här så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och lägga en tumme upp. Och så syns vi i någon film snart igen. Ha det bra så länge. Hej hej. Käken är hjortron. Det har vi ju aldrig lyckats få tag i innan. Oj, nu är det lite löv fram. Det är en speciell känsla att äta hjortron. Ja, det är så gott. Det är så exklusivt. Det finns bara här uppe. Smaka på det, Abbe. In med det bara. Men den var nog inte riktigt mogen. Den var lite halvt sur, va? Ja, den var lite gulröd. Ja. Jag ska ta ett med. Den är röd. Den är inte god. Den ska väl vara orange? Ja. Ah, den var inte riktigt fräsch. Det var tar några. Jag provar också då. Ja, de är inte riktigt mogna. Nej, de är för sura. Nej, de var för sura. Nu går vi in på fjällstationen och tar en lunch.